Okej, okay, här kommer Sea Shanty, en väldigt kul låt. Jag prövar att visa hur man kan spela melodin på ukulele. På en relativt enkel måte. Kan bruka tommeltotten med och slå an först. Vi startar med den näst djupaste strängen på 1 2 3. Och så spelar vi i tredje bandet på slag nummer 4. Så det blir 1 2 3 4. 1 2 3 4. Och så spelar vi på den näst tynnaste. 1 2 3. Så då har vi 1 2 3 4. 1 2 3. Och så går vi en halv tone högre. 1 2 3. Och på den helt uppe på den tynnaste tredje band. Så då har vi. Och så har vi samma från starten igen. Och då kommer 1 2 3 4 1. Så då kan jag prova spela hela. Jag spelar det med plekter så det blir lite starkare. C-moll, akkurat som originalen på den Sea Shanty med Nathan Evans. Så man kan i princip øve seg, men det går vel en del fortere. Så det går sånn. Ja. Ok, lykke til! Det låter så bra.